fredag, det är helg, barnen är hemma från förskolan för att vi kände att vi kunde ta helg lite tidigare. Det är faktiskt ganska mysigt när de är hemma på fredagar, och Leon har ju varit hemma hela den här veckan och Stella gick tillbaka till förskolan i mitten på veckan, och det har inte varit något problem. Men vi tänkte att hon fick vara hemma idag hon också, och sen så kör vi på som vanligt nästa vecka. Det är som sagt fredag idag, och jag ska fixa håret! Jag ska äntligen få klippa av det här barret, det här, och färga det. Vi ska färga det lite mörkare faktiskt. Jag är jättetaggad. Alltså jag har längtat i flera veckor på att färga håret. Så 10:30, det vill säga om lite mer än en timme, så ska jag ner till Amanda. Och så ska hon hjälpa mig att snygga till det här barret som ni ser och har fått se i några veckor nu. Inte är så fint längre. Det var ju några månader sedan sist och ni fick hänga med då också, så jag tänker att ni ska få hänga med även den här gången faktiskt. Jag kommer nog inte filma lika mycket för att den här gången är vi ju där på fredag när det är massa andra folk där också, så att, och jag är inte riktigt bekväm med att filma då, och jag vet inte om andra människor vill säkert inte vara med, men jag kanske hinner filma lite grann. Så att, men ni ska få hänga med så gott det går, I promise. Kom du bara upp till mig, sa den stora bocken, stor och fet och tjocken. Björnen sover i sitt lugna bo. Han är inte farlig, bara man är farlig. Men man kan dock. Men man kan då honom aldrig. Så, då är det jag som åker till frisören nu. Så när ni ser mitt hår härnäst så är det lite kortare och lite mörkare då. Spännande. Jag ska bara sätta på mig ett par dojor. Är det bara jag som alltid har olika strumpor, by the way? Jag har aldrig likadana strumpor på mig. Du. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down. I will keep on searching for my highs. Ja, nej men så här blev håret, hörni. Det blev bra mycket mörkare än vad jag hade tänkt. Eller snarare så här, jag vet att det skulle bli mörkare. Men det blev mycket mörkare, men det är så fint. Och sen vet jag vill ju inte riktigt vara så här mörk. Och jag vet, och Amanda och jag pratar om det, så att det är bara liksom ingen överraskning. Att mycket av färgen kommer ändå släppa, och då är det bättre att det hellre gå lite mörkare, så att man slipper ändå känna att om 3 veckor så har jag typ all färg tvättat ur och så känns det som vanligt igen. Så att, nej men jag är faktiskt väldigt nöjd, även om det inte är så som jag hade tänkt, om ni förstår vad jag menar. Jag är jättenöjd med längden, håret känns fräscht. Jag älskar att vi la i lite ljusa slingor i luggen och klippte upp luggen lite och tunnade ur den lite. Överlag jättenöjd, och jag vet att det kommer bli väldigt bra när man vänjer in sig, samt när jag har liksom, man har tvättat håret några gånger. Men ja, klockan är snart 2:30 och jag väntar på att Rille ska komma hem med bilen från SRV.
Sen ska jag och barnen åka och hämta upp min syster. Och sen ska vi åka och handla. För att Rille ska hålla på här hemma. Så att jag tar helghandlingen så han kan fixa här hemma. Och då har jag bett min stora syster hänga med. För jag orkar inte gå och handla själv med två barn. Det är ganska tufft faktiskt. Så att jag vill inte göra det. Men ja. Så är planen. Tata. För någon att bo med, precis som jag. Så jag bara flyttade in med detsamma den dagen. Det var perfekt. Vi har hängt ihop ända sedan dess. Katie skulle göra vad som helst för mig. Ja, så brände eller tappade bort eller fick de stora katter. Det var ord egentligen. Ni förtjänar inte att bli märkt av huggormen. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If baka tekakor. Jag kan inte prata så länge eftersom jag har musik på i bakgrunden, men jag ska baka tekakor och jag kan länka receptet jag använder i beskrivningen, för det är faktiskt väldigt bra och det går väldigt fort istället för att det ska jäsa i typ en timme. Så skitsmidigt och de blir jättegoda. Så att jag länkar det i beskrivningen. Ja, men ner. Så håller du så. Håll där. Försök att inte få det på... Den får lite mer så. Bra! Bra. Ja! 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 Salt ska vi ha också. Vi börjar så här.
känsla istället. Vad då? Vad var det han hette? Jag vet inte. Så, nu har jag och barnen förberett en deg här som står på jäsning. Den ska dock bara jäsa någon minut till typ. Sen ska de här in i ugnen. Idag kommer barnens kusiner hit, Vilma och Tindra, och barnens farmor en liten stund. Får se hur liten stund det blir, det lär nog bli en stund. Men ja, de kommer hit idag, det ska bli trevlands. Så det är bra, det passar bra. Då kan vi bjuda dem på lite tekakor, tänker jag. Ja, annars så vi får försöka ta oss ut eller någonting kanske. Nu har det gått lite mer än 15 minuter. Och jag måste säga att det här med att göra deg, det är min starka sida. Det här var en bra deg. Den är liksom, ni ser, fortfarande lite kladdig. Men den är alltså inte så pass kladdig att det fastnar om mig med mina fingrar, men de här kommer bli saftiga och goda. Så nu ska vi dela upp de här och nagga dem och sen skjuts in i ugnen så att säga. Nu var det ganska länge sedan vi hördes vid. Leo somnade på soffan efter att kusinen hade varit här. Han var väl helt slut antagligen. Och jag har inte mag att väcka honom, så att han kommer ju vara vaken typ hela kvällen. Men så får det bli. Jag tänkte att vi skulle öppna paketet från Sara med typ bara barnkläder, tror jag. Både Leon och Stella har växt jättemycket här nu på sistone, så de har växt ut allting. Och jag brukar vara ganska duktig på att köpa begagnat till barnen, men det är ganska svårt i de här storlekarna, för mycket av de grejerna är ju typ så här dagiskläder som är liksom förstörda och grejer, så det är svårt att köpa begagnat, för jag är inte, jag vet inte med er, men jag vill inte gärna köpa begagnade kläder som är skitiga liksom. Så att det får bli mycket nytt när det gäller barnen, men ja, det är inte så dyrt och ja. Sara har väldigt fina barnkläder. Alltså väldigt fina. Det här är dock presentet till Rille. Ska vi se, jag har köpt... Han är ju inte så där supermycket för att köpa kläder till sig själv. Så jag har köpt en svart långärmad t-shirt till honom. Eller tröja. I första present. Och också den här som jag tycker var så jävla snygg. Som jag hoppas att han också ska tycka är snygg. De här två jag köpte till honom i första present. Det fick bli lite... enklare presenter i år. Så vi lägger in där så länge. Så ska vi se. Här är strumpor. Jag har faktiskt köpt långa strumpor till barnen. Eller till barnen. Det här är till Stella. Det står 2 till 3 år. Så att, Stella, ska du komma och kolla vad jag köpte till dig i, från Sara? Ja! Du har köpt strumpor. Ja. Jo. Två par svarta strumpor, eller två pack. Sen har vi köpt, just det, jag köpte ett par skor till dig. Gud vad spännande. Här har vi tröjor. Wow! Åh, vad fina, kolla. Den, var den fin? Ja. Det ser ut att vara en bra storlek också. Tips om ni aldrig har köpt från Sara förut, gå upp en storlek, det gör jag. Så jag köper 3-4 år i de här. Men det här är nära. Nej, det är din, alla de här kläderna är dina. En vit, bara vanlig sån. Och sen en likadan fast grön, de här var så mjuka, känn vad skönt. Ja, min. Ja, det är din, allt det där är ditt.
Och sen har jag köpt varsin, de här var så söta, det kunde inte låta bli. Sen har jag köpt varsin jultröja till er, stickad tröja som ni kan ha här nu i vinter. Känn vad skön. Det är min jultröja. Det här är faktiskt Leons. Men det här är min. Men det är din. Och sen har Stella fått en likadan så de kan syskonmatcha. Så fin. Jättefina. Jag kan ju matcha med den där. Du kan matcha med lillebrorsan. Sen har jag köpt till dig en stickad klänning. Så fin, med ett par strumpbyxor man kan ha till kanske. Vad är de? Nej, men jag har inte köpt några för de hade inga fina. Men jag tänker att du kan ha de här med ett par strumpbyxor. Jättefin. Nu är jul. Mm, det där är faktiskt till Leon. Den enda grejen jag tror jag köpte till honom. Förutom tröjan då. Den är min. En tröja till Leon. Men det här är min massa. Vi får prova den och se om du kan ha den. Mm. Vi provar. Ja. Jättefin massa. De alla har en. Åh, vad fint. Ska du visa kameran? Titta vad fin du var i den. Har du känt hur mjuk bollen är? Var den mysig? Ja. Ja, tyckte du om den? Ja. Då behåller vi den då. Sen har jag också köpt, ja just det här är faktiskt också till Leon, ett par tights. Han har den här tröjan, men när jag köpte tröjan så fanns inte de här tightsen till. Så det här är bara matchande tights. Det är skor. Det är mina. Ja, precis. Men titta här då, en till. Alltså den här var så söt så jag dör. Den här är så gullig Stella. Kolla på den här klänningen. Till dig. Tyckte du om den? Det där. Nej, jag dör inte. Det är bara något man säger. Tyckte du om den? Ja. Så fin. Vill du prova? Ja. Är det? Ja. Jag födde när jag ser dig i den där. Så kan man säga. Åh, vad fin du är den där. Nej, men snälla Stella. Du är så söt. Titta i spegeln en gång bara. Ska du gå ut och visa upp för pappa? Mm. Vill du det? Mm. Inte? Nej. Yeah. Vill du det? Ska vi sätta på ett par strumpor då bara? Vill du prova nya strumporna då? Nej. Inte? Nej. Men du kommer ju frysa om du inte har några strumpor på dig. Nu står jag här igen. Och det här med att vlogga, det går lite sådär för mig om man ska vara helt ärlig just nu. Jag vet inte, jag känner att den här vabben som har varit de här två veckorna har tagit ut sin rätt på mig. Speciellt eftersom jag själv blev lite halvhängig där ett tag och inte har tränat den här veckan, så känner jag typ så här, jag har så mycket energi som jag inte får utlopp för eftersom ett, jag har varit sjuk. Två, vi har sjuka barn hemma och någon måste ta hand om dem eftersom Rille och min Uffe har fixat med båten idag och då har jag tagit hand om barnen. Nu har i och för sig kusinerna varit här och det var jätteroligt, det är inte det, men någon måste ju fortfarande göra det, så att så att jag känner att jag har typ energi som jag inte kan göra av med och det sätter sig istället liksom, ja, jag vet inte vad jag ska förklara, men ni kanske fattar. Så jag känner att jag är lite så här halv, jag vill inte slänga modet ångest, men jo, lite ångestfylld är jag. Och så fick jag min mens idag. Och den har sen, eller inte sen, men sen jag tog covid-vaccinet så har den blivit uppfackad. Så att den är typ så här, från att ha haft jätteregelbunden mens 28 dagar till att idag var det dag 31 och idag på eftermiddagen helt plötsligt så kom den. Så att, och det stressar mig lite när den inte är regelbunden, för att det gör ju att man liksom, eftersom inte vi använder oss av någon preventivmedel nu, som inte jag klarar av typ någonting, så ja, det är lite jobbigt. Annars brukar jag ju ha så pass regelbunden mens att jag vet exakt när jag har ägglossning och jag vet exakt när man måste skydda sig och liksom. Och nu har jag liksom ingen koll överhuvudtaget. Så att man hinner liksom få både en och två scares innan mensen kommer. Men ja. Jag tänker som så här. Att vi får se om jag fortsätter den här vloggen imorgon. Eller om den stängs av här.
Det märker ni, tänker jag. Jag ska visa våran polare ute i trädgården. God morgon! Det blir vloggning idag med, bara för att jag fick feeling. Nu ska ni få se på någonting som vi alla blev chockade över i morse när vi klev upp. Vi har fortfarande inte skaffat ett ordentligt lås till våran balkong här. Hallå? Tack. Kolla på det här nu, hörni. Kom, kom. Titta vad som hänger i grannars trädgård. Hej, hej. Hello. Helt orädd också. Han har typ inte rört tjurfläcken på... Alltså flera... Typ en timme nu har han bara suttit där. Eller legat där och chillat. Rubinka. Hej, hej. Jag vill säga hej här, älg. Hej. Han är trött, tror jag. Vad tror du? Jag vill inte ha. Kan vi hjälpa? Titta. Vill du säga hej? Där. Där. Hej, hej. Hej, hej. Kan du säga hej? Kan du vinka? Ja, där. Vad är han? Ja, älgen. Ja. Här. Dina små tansingar. Den sitter ju inte där. Jo, den gör det. Den gör det. Du ska bara låta den sitta där. Låt den bara vara så här nu.